Alla ställen är vill till. Nej, jag är klar med varenda uppdrag. Jag tar vulkanen, för jag har gjort uppdrag. Ska jag hitta någon att prata med? På båten sist så dog jag ju. Ja, längst upp på båten står det en kapten. Jaha. Det ska jag säga att jag pratar med. Jag vet inte vart du har dina. Jag har en sån där markering med stjärna där. Nej, för att Putte följer det efter att fråga. Jag vet inte, jag kan ju inte ping, men... Och där igen, där kom den till då, va? Det är som förra gången jag gjorde det här. Kapten borde vara långt. Nej, men... Nej, då ska jag prata med den här, då blir den downad också. Ja, jag har sett något skönt där. Jag hyllar Putte i alla fall, det är den andra röd. Det måste vara värsta otursuppdraget där, för det är andra gången jag dör när jag är här. Det är helt otroligt. Jag har med att hugga sig ner heller. Jag måste springa in och leta ha mig ihop. Det ropar tillbaka än precis under oss. Jag ligger knockad där nere nu. Ja, jag vet, jag har ingen skatt. Han bara en pistol, jag har ingen. Fan vad det är, det är två stycken down och han rider. När fan kommer vi ner där utan att dö då? Höpper i vattnet. Vad gör du? Ja, bara du landar i vattnet så går det. Åh, jävlar du down. Nej, det var ju två stycken, tre är ju helt lagar. Alla levde ju. Nej, det ligger provhöjd i damen för. Ja, det var tre stycken på mig. Det är en här som gillar den här. Snök. Ta bara kort då. Eller är det bara jag som blir det? Ja, ett liv var har jag. Ja. Thank you. Nej, vart är ditt kort då? Där. Ja, det här stället ska jag aldrig mer åka till. Jaha. Fan. Nu tar jag mig ut här då. Fan. Jag har fast under brygga här då. Har vi två nacklar? Jag har en i alla fall. Jag har ingen. Hitt någon nyckel. Du hade ingen nyckel, Anders. Nej. Jag brukar ha den här. Nej, jag kom flög ut genom väggen.
börjar nog röra oss på snart. Är långt in eller? Nej. Det är bara att börja gå. Det kanske trattar ihop sig. Nu hittar jag en tina på det här. Jag låser upp bankvalvet upp i båten. Här fick jag inte åka den där. Du eller? Längst ner är det här bankvalvet. Jaha. Här var trappan igen, Anders. Vart var han då? Det är fan inga trapp. Det är inga trapp. Nej, det finns inga trapp. Jo. Oh. Jo, oh. Det finns ju trapp här. Det var ju trapp här. Det var det. Det kommer stormen fort som fan. Oh. Vi springer efter Keller här. Nu alltså vi hittar ut härifrån. Ja, det är bara att springa i trappor där. Jag springer till en kanon och skjuter iväg med. Jaha, kan man göra det också? Ja. Vad är det? Ja, du, om du flyger förresten längst upp på båten genom de ballongerna så kommer du ännu längre. Ja, du kommer det. Jag kan nog tog mig. Jävla typiskt. Det var det jag såg. Jag vet att jag skulle ha gått. Ja. Det är skitlångt att springa. Ja, du hinner ligga med ett kit här. Glir du eller? Jag försöker väl. Det är ju för fan en framför då. Ja, du hinner. Jättevärt. Det är med att du tar upp om du behöver, Anders. Ja, det behöver du. Ja. Hej, på backen igen för dig. Jag stopp in en snus. Det är gött med snus. Full puls kan den ha. Ja! Han dog. Vi har en bete inte cirkeln, det rör sig med en gång. Ja, det är bättre att springa. Nu har jag en nyckel. Ja, jag har två, ja. Ja, jag har ingen. Ingen bankvalv här bort i, va? Åh, oh, där är det. Jo, på ovanför tiltet där igen. Ja, det finns en på en ballong här borta då, tror jag. Jaha. Ja, den har jag inte sett.
Jag försöker komma ifatt er ju. Skjuter från macken och sniper. Ja, det vill jag inte fightas med. Jag har ingen långskjutevapen så. Sköt han emot oss eller? Jag vet inte. Hörde bara väldigt tydligt. Ja, han skjut mot och mig. Ja, han är mot putte. Jag såg hon. Kom en bil och mer folk. En är knockad där. Ja. Är det någon mer här nu? Jag är downad nerifrån. Sniper där nere. Ligger här uppe. Ska skynda mig själv. Spring då. Oj. Det är dagen här nu. Tycker inte om att man kan ta ett sniperskott och downa när man har fullt med blått och grönt. Nej. Nu kan jag få mig att springa med igen. Har du ingen shield på det? Ja. Jo, men jag tänkte att du och Anders får kramas lite för kast på er. Ja, panik där framme. Ja, Anders ja. Stanna där Anders så vi får splasha det. Ja. Där kommer banan bara för det. Sniper här uppe. Ja, han har inte sett oss än tror jag. Laddar ni inte om? Det är två stycken där nere i skogen så du vet att håll undan lite. En kvar i skogen. Ja, nu går det då. Sniper på andra sidan. Var vet jag inte, jag ser den inte. Nej, jag ser den inte jag heller. Och han såg mig i alla fall. Ja, han är buske då för fan. Kommer fram nu. Men vad fan? Bakom. Ska du komma rädda oss, Anders? Där kommer folk bakom och... Kommer folk på backsidan. Kommer folk nerifrån.
En tror jag låg som fan. Ja, en är knocka. Jag är bakom den här kullen eller något. Ja, du. Vi måste dö då. Ja, det är ju frågan om fan det där bakom oss. Bakom oss på sidan har vi folk. De ser jag ju inte. Ja, det måste vara jämnt precis över berget. Ska vi försöka ta oss över? Ja, jag tror det va. Anders, kommer du? Jag är på väg. Sex. Det är de två ju. Nej, där borta är folk. Ja. Det skjuter mot någon av. Mm. En till där borta. Det är bara en kvar va? Det är bara en kvar. Nej. Nej, två kvar. Nej. En är en kvar. Det måste vara den som var bakom oss förut. Ser ni någon? Nej, Anders skjuter på någon gris här. Ja, nej, skjuter på oss annars känns som vi är död. Här är han. Och så.